Afghanistan nu kommer uppgifter om ett andra jordskalv då bara dagarna efter helgens kraftiga jordbävning i närheten av staden Herat som dödade minst 2 000 människor. Det här nya skalvet inträffade på 10 km djup. Det hade samma magnitud som det i helgen, 6,3. Omfattningen av skalvet i natt är fortfarande oklar men många invånare sover utomhus efter att deras hem raserats av lördagens skalv.